Project 441 är ett företag har specialiserat sig genom att tillverka endast en produkt. Den tillverkas dock i två varianter, en standardmodell och en lyxmodell. Så vi pratar om X som är standard och Y som är lyxmodell. Ja, jag skriver väl modell då. Okej. Vid försäljning ger standardmodellen en vinst på 2000 kronor. Medan lyxmodellen ger vinsten på 6000 kronor. För en det gäller, som ni ser här. Företaget har 15 anställda som arbetar 8 timmar per dag. 5 dagar per vecka. Så har vi timmar ju. Ska vi se, timmar, så har vi 15 anställda som jobbar 8 timmar per dag och 5 dagar i veckan. Så har vi 15 multiplicerat med 8 multiplicerat med 5. 600 timmar är det per vecka. Så, okej, ska vi prova om vi kan hitta system av olikheterna då. För att nummer två, det tar 6 timmar att tillverka en standardmodell. Alltså 6 timmar standardmodell och 10 timmar för lyxmodellen. Så. Och högst arv då bara 600 tillsammans. Materialkostnaderna är vi detsamma. Okej, så har vi 6000, x är därmed 6000, y får inte överstiga, så det måste vara högst 480 000 kronor. Ja, jag behöver inte skriva den just nu. Företaget har förbundit sig att leverera minst 20 standardmodeller. Och 25 lyxmodeller. Så X är större eller lika med. Nej, minst. Jo, minst. 20. Och sen Y är större eller lika med 25. Ja, jag ska klistra in min koordinatsystem. Vi fortsätter. Vi börjar med det första. Vi börjar med röd. Som vi brukar göra. Så har vi. Om jag skulle kunna dividera den med 10. Med 10 då. Eller också med 6. Nej, vi tar med 10. Så har vi 0,6x. Och därmed y är lika med 60. Så när x och y. När x är 0, så y är 60. Och sen har vi, när i är 0, då har vi 100. Är det? 60 dividerar 0,60 och just det, 100. Mm. Och sen tar vi en blå för den andra. Så har vi, om jag skulle dividera båda, eller alla termer med 6000. Då har jag x plus y är lika med 480 dividerat med 6, 48, eller 8, 80. Så har vi, här är enklare, 0 och 80 och sen 80 och 0. Och sen har vi 20 och 25 sen, ska vi titta. Okej, då har vi röd först. Ja, svart först. Så har vi 20, 40, 60, 80, 100. 20, 40, 60, 80, 100. Okej, så 60 och 100. 60 först för den röda.
o sea, en Honduras. Tidak sehar. Oke, Nandra. Harbi. Poti, poti. Dan blowa. Poti. Poti, nah. So, dan sekebara shugo. Max shugo. Min shugo. Kanta en anantana. Orange. Shugo har. So, och sen i är 25. Där är en annan tanda här. 25 säger jag. Och den är 30 i mitten där. Okej. Så den som vi behöver egentligen nu, vilka punkter som vi vill ha, är den här punkten. Den här punkten. Den där punkten. Den där punkten. Okej. Och vi kan nämna redan nu vilka punkter är det här. Så den här är. Därför den här som vi letar efter. Den här. Område. Inte andra område där. Därför att det ska vara minst 20 och 25. Okej, så här är det. Den blåande då. 20 och 25. Den här, x på den här är 20. 25 gör en y-värde på den, räknar vi senare. Och här har vi... Det ska vara 25. Y-värde. Som finns. Inte x-värde. X-värde räknar vi lite senare. Här är det x-värde. Är det här 20. Och y-värde räknar vi senare. Men den där har vi. Visst. Vet vi ingenting än. Den där. Här räknar vi. Okej. Vi räknar genom att använda blå och rött. Så har vi 0,6. X är därmed y. Är lika med 60. Och den andra, x plus y är lika med 80. Så om vi subtraherar, så har vi negativ 0,4. X, den här är 0, är lika med negativ 20. Så multiplicerar vi båda led med negativ 2,5. Så får vi x är lika med 50. Så det x:et där är det 50. Här. Och y löser vi nu. Om x är 50, y måste vara, om vi använder den här. Så har vi, om x är 50, det måste vara 30 här. Okej. Okay. Sen det nästa, vi måste ha orange och orange är det 20. Och rött. Vi måste använda rött igen. När vi vet att det x är 20. Så. 0,6 multiplicerar med 20. Och därmed y är lika med 60. Så. Äh, 12. Va? 12. Så 60 minus 12 är 48. Här är det 48. Okej. Okay. Och den nästa när y är 25. Då behöver vi den blåa. När y är 25 så har vi blåa. X är där med y är lika med 80. När y är 25 så har vi 80. Så det är med 25. Det är det 55. Så den här är 55. Mm. Och frågan är. Anta att du är den som imorgon ska presentera hur företaget ska planera sin veckoproduktion. För att uppnå maximal lönsamhet. Vilket besked kan du ge? Så
Skal vi titta på vinsterna då. Vinster är... Nej, inte den. Vinster kan ge... Finns det vinster? 6000 kronor. Ah, X och Y. Så har vi 2000. X är därmed 6000. Y. Så vi testar 20 och 25. Vi testar också 20 och 48. Vi testar också 50. Nej. Vad gör jag nu? 50 och 30. Vi testar också 25 och 55. Så. Och jag räknar bara. Så har vi 2000. Och det visar med 20. Ja, jag tar inte med 2000. Två bara då. 20 multiplicerar med 2. Och därmed 6 multiplicerar med 25. Så har jag 190 000 kronor. Hoppas att ni förstår det. Så 2000 gånger 20, 20 och sen 6000 gånger 25. Mm. Och det nästa 2 multiplicerar med 20 igen. Och därmed 6 multiplicerar med 48. Så får du 328 tror jag. Ja, 328 000. Vilken skillnad va? Sen om det är 50 och 30. Så 2 multiplicerar med 50. Och därmed 6 multiplicerar med 30. Så har vi 280 000. Kronor. Och den sista. Där vi har... Och den sista såg jag att jag har gjort fel. Alltså y-värdet ska vara 25, inte 55. Så om vi tittar på den här nu då. Så har vi... 2 multiplicerar med 55. Addera med 6 multiplicerar med 25. Så har vi 260 000 där. Så här är 260 000 kronor. Så jag skulle rekommendera, om det är jag som gör rekommendation, så jag skulle rekommendera att man producerar 20 standardmodell och 48 blixtmodell så maximerar man vinsten.